hela dramaturgin är ju så att vi, nu får vi ju se varifrån människorna som blir rånade av rövarna, eller blir rövade, var de kommer ifrån. Så att det här är liksom den byn där, som, där knäktarna skickas ut för att hitta rövarna. Okay. Det är de här som är, det här är stackarna som är plågas av Mattisrövarna liksom. Har ni byggt upp själva? Det är jättemycket som är byggt av oss. Okej. Okay. Faktiskt. Kan vi bara stanna här då liksom? Ja. Vad för? Kan du gissa? Nej, det kan du inte göra. Oj, här är liksom, det här är vi. Och liksom... Det här också? Ja, och allt det här. Ja, det kan man nästan se om man liksom... Det krävs jävligt mycket research. Ja, absolut. Vad hade man? Hur gjorde man det på den tiden? Ja, exakt. Och... Mycket sådana saker som den här vet jag nog inte om hälften av teamet ens vet vad det är. Men det är en linslå. Linslå? Vad gör man med den? Man slår lin. Vad är lin? Du lägger lin, ja. Slår. Jaha. Och så separeras det. Det som finns i som lager. Här i Litauen så har vi spelat in en del andra saker. Som Game of Thrones och sånt där. Ja, just det. Så det finns ju alltid, rekvisitörerna här har ju sina kontakter, så att säga. Men väldigt mycket görs också. Ja, det syns ju direkt om man inte har gjort det rätt. Liksom. Eller syns direkt för nördarna. Vi får brev från nördarna om vi gör det slarvigt. Men av allt det här då, vad har liksom varit den största utmaningen? Det är ju att hela det här landskapet sen ska vara snötäckt. Aha. Det är en av våra största utmaningar generellt för den här produktionen. Det är ju att vi förhåller oss till vädret, eller till årstiderna hela tiden. Så att när vi filmat här, nu bara i veckan, så har vi filmat vissa scener som varit sommar och vissa scener som varit höst och vissa sommar. Och att hitta ett sätt att... liksom framea. Man kan ju inte titta så här på det där trädet. Nej, det går inte. Då måste vi ju tänka om, eller vi måste ta bort gamla löv hela tiden och sen ta tillbaks löv till nästa scen. Det där liksom, fram och tillbaks. För det är för hästspår vill vi ha liksom. Just det, det där är jobbigt. Ja, det har varit misär här när det varit regnar. När det regnar så är det ju precis som det var på medeltiden liksom. Det är ju bara ett festivalområde liksom. Och så har de har ju inte såna här sulor, så de glider ju runt alla statisterna och drar någon get liksom. Så det är ju väldigt maxat liksom. Det är en riktig klocka. Nej, du får dra det. Kommer det bli det syn. Men ni lägger in lite ljud sen. Det kan vi också göra, eller hur?